Det blev stenhårt i mål i det här Breeders Crown-loppet för tvååringar, men först i mål är Stefan Persson och nummer 9, Viking Slav Kill. Grattis! Tack så bra! Var en väldigt stark prestation det här. Ja, verkligen. Hela uppförandet. Jag menar, öppna så fint från bakspår där mellan hästar och jag kom egentligen igenom för bra och hamna utvändigt. Men... Alltså, det var inte taktiken det från spår 9 och hamna utvändigt? Nej, det var det ju inte, men han var väldigt klok och förnuftig och... Ja, sen kändes han jättefin hela loppet så jag förstod i sista svängen att vi är med i segerstriden, men jag hade ju Per bakom också med krafter kvar, så att han var strångt av, verkligen toppinsats. Ja, verkligen, och ledaren kämpade bra med ju, så det blev stenhårt till slut. Ja, precis, så att ja, det var 3 fina hästar där framme, men min var allra bäst. Härligt, stort grattis. Tack. Och grattis till Micke som står där borta också. Vad säger vi om den här hästen? Ja, det är underbart att ha en sån häst. Jag förstår det. Ja. Det är inte många som är så bra. Som vanligt så när det är de här hästarna så är det du som är uppfödare också ju. Jajamän. Hur känslan är det att det vinns väldigt mycket just nu i ditt stall, är det inte så? Ja, det har varit de sista 2-3 månaderna har varit helt otroligt bra faktiskt. Så att det är riktigt på topp nu. Vikens fan vilar nu lite. Nu blir det vira, ja. Och så kommer han ut när då tror du? Nej, det blir, vi får se kanske eventuellt Margareta-serien i februari, men vi får se lite. Stort grattis! Tack, tack! Micke Fällbrant alltså, som är uppfödare och tränare till Vikens Love Kill, som vinner det här Breeders Crown-loppet tillsammans med Stefan Persson.